Hejsan! Jag håller på att göra kort utav mina pappersrester. Lite mindre bitar och lite större bitar. Jag försöker kombinera ihop dem så att det blir ett trevligt kort. Så tänkte jag kunna låta kameran gå medan jag gör det. För alltid kan det väl inspirera någon med vad man kan göra med sina pappersrester. Här är två kort som jag redan har hunnit göra. Här är paneler på kardstock, vitt och vinrött. Lite lager på lager. En spetsdoily. Tror den är från Prima. Och så lite blommor. Och den är Cherry Lynn. Inte den stora har jag inte använt, men den är också fin. Den. Just dansa ut lite här och så lite bling. Ett annat snarlikt i färgerna, det är samma papper. Men här delar jag av det på mitten. Så satte jag en spets. Och så ett av mina fina såna här pärlband, jag tycker om dem. Bilden tror jag är från Reprint, men det är i alla fall ett sånt här ark med vintagebilder. Och så lite blommor. Och här bak tror jag att det är Tim Holtz. Tinlitz Greens tror jag den heter. Och det är mest de två som jag använder. Och lite bling där också. Så de är jag nöjd med. Tänkte jag skulle göra detta här nu. Och där har jag Martha Stewarts gamla punsch. Som fortfarande är lika fin. Och ett pärlband. En blomma. Som jag tänker göra en liten fin mitt på. Och sen är det de här och det är det Tim Holtz. Och sen lite hörn. Och så är de bitarna. Innan jag börjar göra kortet så kan jag ju säga att jag har gjort en video där jag visar hur jag gör lite mer vintage, maskulina kort. Men även lite med blommor och blad. Jag kan flika in en bild på de korten här. Och sen sätter jag en länk någonstans här på skärmen. Och under denna videon om ni vill se på de korten. Men då börjar vi här. Jag brukar använda tejp till första lagret för att jag vill inte att det ska bubbla på insidan. Jag tycker ibland att det kan göra det om man använder lim. Så, dubbelhäftande tejp. Men nu är det så att jag litar ju inte på tejpen heller egentligen. Vissa sparar ju såna här speciella kort och då vill man ju inte att tejpen blir gammal och lossnar. Så, jag använder bokbindarlim och sätter bara en liten dutt. Lite sådär. Så att den håller lite. Så här lite brukar det inte bubbla av i alla fall. Så får jag lite både och. Ska vi få ner den mitt på så det blir en liten kant runt om.
se någonting. Och nu kommer jag att just sätta på musik. Så kan ni lyssna och titta medan jag jobbar. Thank you.
då var detta kortet klart och det tycker jag blir fint. Så då fortsätter jag med nästa. Då tänkte jag göra detta kortet. Detta är en blomma som jag gjorde för rätt många år sedan. Det var väldigt rolig att göra, lite pillig men kul. Så den tänkte jag faktiskt passa bra till där. Också en lite mer åt Tim Holtz. Eftersom det är med så mycket som händer med den så tänkte jag att det behöver man inte ha så mycket mer. Och den påminner ju lite i layouten om det förra kortet. Men för att variera mig lite så tänkte jag att jag kan ju ha riktig spets på varsin sida. Och sen har jag ingen mörkblå sån här pärlsträng. Så jag tänkte jag sätter vitt. Och sen har jag lite hörn. Jag tror det blir de mörka hörnen faktiskt för att plocka upp blomman. Men vi får se. Och precis som förra gången så är det tejp närmast kortbasen. Men sen använder jag lim. Thank you.
till klart. Jag sätter inga pärlor i hörnen för det är så mycket andra pärlor. Så, vi ser här. Jag har ju glömt säga var papperna kommer ifrån. Det är Maya Design. Och lite olika kollektioner tror jag. Denim & Friends är nog någon. Och Celebration tror jag det är någon som heter. Men jag är inte säker. Men ja, Maya Design är det i alla fall. Lika fast ändå ser olika. Allt beroende på papper och dekorationer. Jag tycker det är jätteroligt att se. Sen hade jag ju två andra kort jag skulle göra också. Men jag gör så att de får en helt egen video. Så välkomna tillbaka. Tack och hej!